Jesus säger, var och en som gör synd, han är en syndens slav. Är du en slav under synden, så kan du bli fri i Jesus Kristus. För Jesus säger också, om du sonen gör en fria, så blir ni verkligen fria. Du får lön såsom syndens slav. I Romarbrevet 6:23 säger, ty den lön som synden giver är död. Av nåd ger Gud en gåva i Jesus Kristus. Versen fortsätter nämligen. Den gåva som Gud av nåd giver är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. Öppna ditt hjärta och ta emot frihet i Jesus idag. För nu är den välbehagliga tiden. Så nu är frälsningens dag. Amen.